Pontus Nilsén får alltså chansen här från division 1 i Vimmerby. Och han tappar den där pucken. Det är Oskar Möller som han ställs mot. Det är en farlig spelare att ställas mot. Och här är ett jätteläge för Linus Lindström. Nilsson spelar rakt över och där sitter 1-0. Och det är Johan Alm som gör mål på sin gamla klubb. Och Oskarshamns första mål i SHL någonsin. Försöker skicka den till Kelleher direkt. Här istället Kelleher skjuter 2-0 för Oskarshamn som leder med två mål som marginal. Och det är Tyler Kelleher som hittar målet. Kort i rocken, men snabb och irrationell. Skellefteå med en möjlighet till revansch. Och den kommer där. Och den kommer genom Niklas Burström. Lundberg. Lyfter framåt Adam Pettersson. Och här kommer då Wingele 3-1 läge. Adam Pettersson upptäcker det sent. Och Albin Eriksson skjuter via Wingele. Och det är mål. Det är kvitterat. Offensiv blå förra säsongen i division 1. Nu tappar man pucken och det är inte han som gör det. Och det är Oskar Möller som hålls fast. Som spelar mot Lindström i boxplay. Och Skellefteå väntar 0-2 till 3-2. Skottet kommer härifrån från Dupuy. Nätteberg öppet mål och där sitter 3-3. Det är 3-3 och det är hemmasonen. Det är Filip Engsund som gör målet. Tillbaka till Kelleher som flippar den där ganska svårt mot Modig. Så den går via skridskon i mål. Oskarshamn har gjort 4-3 och det är pekat på mål. Men Oskarshamn har gjort 4-3 i matchen. Och det är vild glädje bland cyklister. Som ger bort den där pucken och här är Alvarez. Och skottet och returen för Lindström i mål. Det är kvitterat 4-4. Eriksson som då blir förbaskad. Och det är inte det där, det är den där skallningen som Albin Eriksson blir förbaskad på såklart. Och det är matchstraff. Lindström letar, hittar målet. Han har gjort det så många gånger förut. Och det är Joakim Lindström som sätter den i krysset och ger Skellefteå seger i premiären.